Formen f av x är lika med 160 suttare med 5x definierar en funktion. Förklara vad det är för skillnad mellan f av 10 är lika med x då f av x är lika med 10. Okej, vi tänker så här att vi har y är lika med f av x. Så den här f av x är lika med 160 suttare med 5x är exakt samma att skriva y är lika med 160 suttare med 5x. De är lika. Vad pratar vi om när vi säger f av 10? Ser du att det är x där? Blev det 10. 5x. Så det pratar vi om x är lika med 10. Så räknar vi vad är y? Eller vad är f av x när x är 10. Däremot om vi har f av x är lika med 10. Det betyder vi har y är lika med 10. Det vill säga vad blir det x? Så det är den som är skillnaden. När ni ser ett tal inne i parentes så. Det betyder att ni letar efter y. Men om ni så ser ett tal är lika med 10, alltså efter lika med, då letar ni efter x istället.